Samtidigt som en folkresning pågår i Iran och kvinnor och flickor kämpar mot den islamistiska regimens slöjtvång arrangeras i Sverige ett skattefinansierat föredrag i Örebro som tar ställning för slöjbärande. Det är på MR-dagarna i Örebro som det kontroversiella studieförbundet Ibn Rushd har en föreläsning där man säger sig vilja folkbilda om slöjbärande muslimska kvinnor. Enligt beskrivningen av föreläsningen i programbladet är muslimska kvinnor och särskilt de med slöja särskilt utsatta. Man uppger vidare att föreläsningen är att opinionsbilda för att stärka de som bär slöja. Föreläsningen använder sig av Amerika Vera Zavalas kontroversiella pjäs Svenska hijabis som diskussionsunderlag. Det är en pjäs som fått stenhård kritik, bland annat av föreningen GAPS grundare Sara Mohammed, för att förhärliga bärandet av slöja när den i själva verket är en symbol för förtryck. Slöjans syfte är att kontrollera. Kvinnor ska täckas för mannens blickar eftersom att män själva inte anses kunna kontrollera sina sexuella lustar, enligt Sara Mohammed och flera andra slöjkritiker. Tidigare skulle Ibn Rushds förbundschef Anna Vara ha varit moderator, men hon har av oklar anledning hoppat av. Vara har tidigare varit ordförande för Svenska muslimer för fred och rättvisa, en förening som grundades av skandalministern Mehmet Kaplan och Yasri Khan, en miljöpartist som vägrade ta kvinnor i hand. Studieförbundet Ibn Rushd, som uppger att dess främsta målgrupp är muslimer, har länge varit i blåsväder, bland annat för att ha bjudit in kända antisemiter och för att man enligt forskare har kopplingar till muslimska bröderskapet. Det har lett till att bland annat Göteborgs kommun stoppat utbetalning av bidrag till Ibn Rushd. Riks har sökt företrädare för MR-dagarna.